Det blev en lite ofrivillig vilodag idag för att jag vaknade med en sån jävla migrän. Och den höll i sig hela förmiddagen och alla som haft sådana riktiga liksom, migränanfall vet ju att man blir liksom rätt jävla matt efteråt. Så att, jag tänkte att jag skiter i skyttet idag, vila lite grann och sen så kör jag igen imorgon istället. Men det gör ju inte så mycket, vloggandet måste fortsätta. Då tänkte jag att då kan jag lika gärna passa på att visa lite av min vårdprocedur och hur jag liksom tar hand om grejerna efter sådana här långa, hårda skjutpass och sådär. Så jag tänker mig att vi börjar med att jag visar mitt lilla fältvårdkit, vad jag har med mig för någonting och vad jag tycker är bra att man har liksom nära till hands för att hålla igång en AR-15. Så vi gör så här. Ska vi se, jag ska flytta en liten lampa. Ska vinkla ner den där. Som ni ser mitt bord. Det här borde funka. Så, och det här är liksom det som jag brukar ha i min rangebag. Och det här är en vapenvård gruppsats ficka som jag fick på jobbet för några år sedan. Jag ska flytta in den där lampan lite grann bara. Så, inför att vi skulle införa de här. Man behöver ju inte ha just en sån här och jag funderar på att uppgradera till en av de här nya Magpul Dacca Organizer-fickorna. Tror jag vore perfekt för det här för de är liksom lite oljebeständiga också. De här tenderar att bli ganska skitiga efter ett tag. Men i vilket fall, den öppnas upp med en sån clamshell-design. Så där ser den ut när den är öppen. Och det jag har i som vi kommer åt direkt här då, så har jag en Ziploc-påse. Den här innehåller lite optikvårdsgrejer. Så att jag har en sån lenspen som man använder för att göra rent optik då, kika siktesvinser. En mikrofiberduk som är liksom helig, används bara för rent optiska ytor, alltså skyddsglasögon. Linssediment på kikarsikten och så vidare. Används inte till någonting annat. Och jag försöker hålla den här så ren som möjligt så att jag vill liksom eftersträva att separera min övriga vapenvård från optikvård. Så att jag liksom hanterar den här med rena händer och så vidare. Så att jag inte liksom för in en massa smuts och skit i min optik då. Därav att det ligger i Ziploc-påse. Spritpenna. Alltid bra att ha. Jag gillar de här Sharpie som fan. Jag brukar ha en stor och en liten nära till hands. Perfekt för att markera tavlor och sånt där. Och jag väljer att lägga in i mitt vårdkit för att det brukar jag generellt sett ha med. Så då vet jag att det alltid finns en bra tuschpenna liksom med mig någonstans då. Tittar vi här. Här finns det en sån läskstång som är i det där man skruvar ihop den så att säga. Använder den här väldigt, väldigt sällan. Men bra att ha ifall man behöver någonting längre och peta med eller något sånt där då. En vårdborste och jag har flera sådana här. Men det här är med sån mjuk plastborst, alltså precis som en tandborste. Med en stor borste i ena änden och en liten borste i andra änden. En sån här måste man ha. Kostar inte mycket, det är bara att köpa. Under här och på jobbet i de här så det här utrymmet är tänkt för linnelappar. Jag använder inte så jäkla mycket linnelappar. Men vad jag har är en bore snake och det här är till min 6,5. Så att det här kittet liksom funkar både till min AR-10 och till min AR-15 då. 6,5 bore snake. Och i en plastpåse så har jag solvent och vapenolja då. Och det jag använder just nu är Breakthrough Clean, Battleborn High Purity Oil och tillhörande solvent då. Den här solventen, den lilla sprayflaskan fick jag också på jobb för jättelänge sedan. Men jag köper de här på, jag tror att det måste vara 1 liters hinkar, så en stor jäkla burk och så fyller jag bara på i de här mindre grejerna. Här uppe här har jag en liten sprayflaska med rengöringsvätska 218. Så det här är sprit egentligen, det är alkohol som jag använder för rent optiska ytor. Så kikarsikten och sånt där om de är kraftigt nersmutsade. Optikvård generellt ska vara behovsstyrd och inte intervallstyrd. Så att det spelar ingen roll om du har skjutit 10 eller 1000 skott. Om glaset är rent så är det rent och då behöver det inte vårdas. Är glaset smutsigt så ska det ju vårdas och då är det bra om man har grejerna för det.
andra lilla facket här så har jag en 556 bore snake. Och det här liksom, typ 99% av all pipvård jag genomför, genomförs med bore snake. Jag tycker det funkar svinbra. Facket här uppe. Här har jag en mikrofiberduk som jag använder för att torka vapendelar med. Det är ingenting speciellt med den här. Det här är en vanlig, går att köpa på ICA eller vad fan som helst egentligen då. Och den här har jag använt i några år. Man behöver inte tvätta dem särskilt ofta heller, utan de bara räcker. Jag kan varmt rekommendera att man har en sån här för sin vapenvård. Det funkar så jäkla bra. Får upp en massa skit från vapnet sånt här. Går att använda väldigt länge utan att man behöver vårda upp dem eller tvätta dem på något sätt. Och istället då för att släpa med sig en jävla massa trasor eller papper eller något sånt där, så kan man bara vika upp en sån här och ha i sitt lilla kit då. Och jag har fler såna här vårdborstar. Två stycken med plastborst på, precis som jag visade förut. Och två stycken med mässingsborst på då. Mässingsborstarna använder jag väldigt ofta. De här är superbra. Jag rekommenderar varmt att man köper minst en sån här. De ser ut som fan efter ett tag. I och med att de är så pass mjuka då, så blir det liksom, de blir ihoptryckta så här så att det ser för jävligt ut. Men de funkar ändå, fast att de ser lite konstiga ut. Så det är liksom mitt huvudsakliga fältvårdkit. Sen om jag är hemma liksom, så har jag ju mer grejer såklart. Men det är i princip samma saker jag använder oavsett om jag är ute någonstans eller om jag är eller om jag är hemma i min lilla verkstad och grejer. Hemma så använder jag fasta läskstänger lite mer, och framförallt om jag gör en mer djuprengöring av pipan. Och jag använder en sån här patronlägesläsk, så alltså som en kort läskstång med en liten patronlägesborste i. Jag kommer visa hur jag använder den här sen. Men det här är skitsmidigt och ett bra sätt att göra rent på, som sån kan jag också rekommendera att man skaffar. Så själva vårdandet då började egentligen direkt när jag kom hem igår, och då vad jag har är en matlåda. Vi ser så. Som är fylld med några centimeter solvent i, alltså krutlösare. Och där lägger jag egentligen mekanismen, alltså de små delar som jag behöver rent. Och på en AR-15 så just liksom mekanismen utgör i princip huvuddelen av det som man behöver vårda då. Så att jag lägger dem där, låter dem ligga liksom och gosa till sig i kanske en timme eller något sånt där. Så då tränger in ordentligt och då löser upp krutresterna. Så medan jag gör någonting annat så jobbar produkten åt mig. Och sen så blir det mycket, mycket lättare att göra rent det här när jag väl sätter igång med själva vården då. Så de ligger och marinerar när det sedan är dags för vård. Så gillar jag att ta en liten bit papper så här. Ska vi se, det saknas ju för fan en grej i mitt lilla vårdkit där som inte visar det. Vart fan tog den vägen då? Här. Viktigast av allt nästan. En sån här, AR-15 Scraper. Den här är från Readavid. Det finns några andra som gör ungefär samma sak. Jag håller på att testa den från ett annat märke just nu. Så jag återkommer med om den då. Men den här rackaren använder man för att skrapa diverse olika ställen på en AR-15. Och den här är superanvändbar, så jag kan varmt rekommendera någon typ av sån här då. I vilket fall, själva vårdandet då. Så vi börjar med själva slutstycket. Skakar av det så att vi inte liksom sullar allt för mycket krutlösare. Och med mitt skrapverktyget då, så är det fiffiga då att den passar liksom i baksidan här. Så jag kan trycka den och sen så vrider jag på det här viset. Och då skrapar jag av allt jävla fastvuxet sånt krutslagg och skit som blir då. På det viset, och är samtidigt rent invändigt inne i själva tändstiftskanalen med den här delen här då. Och där liksom lossnar huvuddelen av det. Den här är utformad så att jag kan använda den här profilen för att skrapa även på den här stället då. Och de har de här skruvmejselsliknande grejerna där jag kan använda för att göra rent i själva stötbotten. Men det är, på slutstycket så är det framförallt den här funktionen jag använder. Resten föredrar jag att ta med en sån här mässingsborste. Så en sån alltså.
Lägger ner grejerna på marken och sen så skrapar jag av det som jag inte fick loss med själva skrapverktyget. Och i och med att det här är, alltså den är gjord i mässing, så det är en väldigt mjuk metall, så riskerar jag inte att skada slutstycket som är gjort i stål, som är en mycket, mycket hårdare metall. Så hur mycket jag än jobbar med den här så kommer jag liksom inte lyckas ha sönder mitt slutstycke. Utan det är liksom bara att köra så här och bli rent och fint. Den här processen går väldigt fort. Och det är ju liksom så här en vanlig sån grej med AR-15. Och de som inte använder systemet tror ju att det är liksom jättesvårt att vårda och att det är otillförlitligt och så vidare. Det är inte min erfarenhet. Jag har skjutit väldigt mycket AR-15 och AR-10. Och upplever liksom att de är väldigt driftsäkra. Det enda som är att de gillar att vara välsmorda. Så att man får ju tillse att man liksom tillför smörjmedel med några 100 skottsintervall, så är det inga konstigheter alls. Det fiffiga då, mässingsborste, att den här har både den stora och den lilla. Så kan man använda den lilla änden för att rent mellan de här låsklackarna i slutstyckshuvudet. På det här viset. Tar inte särskilt lång tid alls. När jag känner mig nöjd med själva skrapandet så tar jag fram min mikrofiberduk och torkar av allt överflödigt solvent och sot och annat sånt skit. Så där någonting. Fan, slår mig nu att det här blir ju som en sån här one take. Gör allting i en tagning bara. Och alltid samtidigt som jag, när jag vårdar och så här. För det här liksom för mig är daglig tillsyn då så att säga. Så det här gör jag väl efter nästan varje pass i alla fall. Och då passar jag på att titta efter onormalt slitage och sånt där också. Liksom ser jag några konstiga sprickor eller något sånt skit liksom. Eller tecken på att någonting håller på att gå sönder. Gör jag en lite mer omfattande vård så tar jag även loss utdragaren och gör rent under den och kontrollerar och så vidare. Nu är det här som sagt bara en daglig tillsyn så då skiter jag i det. Det är inte så jävla noggrant. Slutstycket klart. Själva låsstycket då. Skaka av överflödigt jox. Där har vi den. Torkar av utvändigt för att få bort överflöd av krutlösare. Slipper jag sulla så mycket. Kommer in i själva utskäringen där. Torkar bort skiten som sitter där. Och just det har ju inte så jättestor inverkan på funktionen. Det som sitter på insidan av låsstycket så här. Då. Men jag gillar när det ser lite rent ut. Så. Någonting. Sen tar jag fram mitt skrapverktyg igen. Och roterar det så att jag får den här biten som ser ut som en jättestor skruvmejsel. Innan jag fick det här verktyget så använde jag faktiskt en jättestor skruvmejsel. Så det går det också. Men det jag gör här då att jag för in den så jag kan skrapa loss skiten som är inne i mekanismen. Eller inne i låsstycket. På det här viset. Och här skjuter man mycket så kan det kakas upp rätt mycket jävla krutslagg här. Och det kommer såklart ha lite inverkan på funktionen. Om det blir tillräckligt mycket så riskerar jag att slutstycket inte riktigt låser som det ska eller att det kärvar för mycket och sådär. Så det här är en sån grej som jag är ganska noga med att få rent faktiskt. Gör man det här ofta så hinner det liksom inte bli så mycket skit. Så då är det ganska lugnt. Så någonting. Det kan vara lite svårt att komma åt där. Och jag brukar använda en sån tops. Antingen en tops eller att jag tar en sån vårdborste med typ en linnelapp eller en bit trasa på. Och sen bara köttar in så att jag liksom kan torka ur. Och verkligen få ut skiten och inte bara skrapa loss det då. Så med en liten tops så gör jag rent den här kanalen för min camping. Bort smutsen som är där. Torkar ur hjälpligt det som jag fått ut ur botten på den. Titta med en bra lampa så att det ser hyfsat rent ut. Och där var mekanismen klar. Vi ser då. Manöverantaget.
Det här brukar jag faktiskt inte sänka ner i mitt solventbad. Utan det brukar bli smutsigt, men inte mer än att man torkar av det med en trasa bara. Men nu var det länge sedan jag gjorde rent det här ordentligt, så jag tänkte, vad fan, det får bada det också. Jag kör ju en sån Radian Raptor, dubbelsidigt manöverantag. Det anser jag ju är en sån här måste-uppgradering på AR-15 och AR-10. Ett dubbelsidigt manöverantag med rejält handtag på, så att man verkligen får grepp då och kan ladda. Dels för om man är vänsterskytt såklart, liksom, så underlättar det ju att ha på rätt sida och så vidare. Men det blir liksom lite mångsidigare när jag kan jobba med valfri hand för att till exempel spänna upp mekanismen eller vad jag nu vill göra för någonting då. Det smuts som brukar samlas här så är det ju här på insidan och undersidan. Bara torka ur. Och här löper ju, när vapnet är ihopsatt sitter det ju sådär. Så här löper ju mekanismen. Och jag tror väl inte liksom att om det blir smutsigt här att det skulle ha någon sån, att det är det som gör att vi får ett eldavbrott. Men å andra sidan så ger det lite peace of mind att veta att grejerna är rena i alla fall då. Att tänka på med manöverantag, om man väljer att köra ett solventbad i dem, så att det sitter ju en liten mekanism i dem, särskilt de här dubbelsidiga. Så där brukar jag faktiskt droppa i en droppe smörjolja för att tillse att den får fortsatt funktion då. Det var den. Campin. Och här kan jag använda mitt skrapverktyg. Och då finns det liksom en särskild diameter för den, så jag kan skrapa loss om det är några större förhållanden. Jag föredrar dock att använda den här mässingsborsten. Som bara gör så här. Det här är en sån del som jag inspekterar ganska noggrant efter sprickor. Se så att den inte är på väg att ge upp. Det är liksom inte helt ovanligt att de här går av. Den här delen tar ju en väldigt stor del av belastningen i vapnet medan jag skjuter. Så det här ska man liksom betrakta som en slitdel. Så det är bra att ha någon reservdel med sig till större matcher av en sån här. Och är det så att de går av, så det brukar vara liksom precis här i hålet, eller tändstiftsgenomföringen då. Det är där de spricker, så där liksom tittar jag särskilt noggrant på att det inte är någon sprickbildning eller något sånt skit då, som gör att den går sönder. För det är ju tråkigt. Firing pin, retention pin, det är alltså den saxsprint som håller tändstift på plats när vapnet är ihopsatt. Så att den här börjar bli rätt jävla trött. Dags att byta den här. Det här är också en sån sak som jag tycker att man bör ha i reserv. Typ med sig ut på skjutbanan. Så man kan byta den om den går av. Inte så mycket att vårda, utan bara torka av och inspektera. Så det är mekanismen. Och jag brukar jobba lite så här indelat i moment eller delar, om man ska säga. Så att jag liksom vårdar klart mekanismen, sätter ihop och smörjer den, och sen så tar jag resten. Så att jag vet att det här delsteget är klart då. Smörjning. Vi ser, han fick rent det verkligen. Och med smörjning liksom så här, det är som min pappa brukade säga, ingen har någonsin smort sig fattig. Så man behöver liksom inte snåla med olja, men någonstans så finns det ju att man vinner inte direkt på bara dränka allting i olja heller. Utan att några droppar, och sen så brukar jag bara med fingrarna så här dra runt. Så man uppnår liksom typ insidan av en chipspåse konsistens, eller vad man ska säga. Det är typ den känslan jag vill ha. Den ska vara liksom lite så små, fuktig och kladdig då. Generellt sett med smörjning i vapen så kan man tänka att överallt där det är blankt, där är det friktion, där ska jag smörja. För det är de ytorna som gnuggas mot andra ytor. Så är det så att jag liksom vill kraftsamla min smörjinsats någonstans, så är det ju överallt där det är just blankslitet då. Och på slutstycket så är det ju den här lilla ringen här är den som liksom faktiskt har kontakt med insidan av låsstycket, och såklart mina låsklackar här då. Ska inte vara torra. Så, själva låsstycket då. Där brukar jag komplettera med att droppa i hålet för slutstycket. Så där låter det rinna ner. Och jag brukar försöka att smörja upp lite grann i den här genomföringen för min campin. Och såklart även min campin då. Vid det här laget så har jag så pass oljiga fingrar så att det räcker i princip att jag bara liksom drar med dem så.
Jag har ju fan glömt tändstiftet hörni, som gömde sig här. Tändstift. Finns diametrar för att skrapa den på det här verktyget. Jag föredrar att använda mässingsborsten. Bara drar av. Det är väldigt tacksamt när de har legat och liksom marinerat så här en stund, för att då lossnar allting väldigt, väldigt enkelt. Och tändstiftet, där tittar jag efter på spetsen, så vill jag se att det inte är någon brott yta eller något sånt där, att det ser ut som att den har gått av, att det ser liksom skadat ut på något annat sätt då. Smörjning av den här, typ en liten droppe olja bara, och så sprider jag ut det över hela tändstiftet, som sagt, insidan av en chipspåse. Så. Just det. På själva låstycket externt då, så har vi ytorna här uppe i gasnyckeln där vi har friktion. Där brukar jag smörja in undersidan och sidorna här. Ska vi se. Ja, det räcker. Så, hal och glatt. Ett ställe där det absolut inte är friktion är ju själva den här utskärningen som är alltså i utkastaröppningen normalt sett. Så där behöver jag liksom inte ha någon smörjolja egentligen. Utan det är att elda för kråken och ha det där. Så, sen sätter jag ihop utdragaren åt höger. Linjerar hålet i med min campin. Roterar den på plats. I med tändstiftet. Dra ut. I med min campin. Så, klart. Sen kan man ju, om man vill, göra det här gasringstestet där man drar ut slutstycket, ställer den på bordet och då ska den ju liksom inte sjunka ihop av sig själv sådär, och då vet man att gasringen är ish. Okej. Okay. Antar jag, vet inte. Då är den klar. Torkar av händerna lite hjälpligt. De här slutstycket är ju licenspliktigt, så jag kan göra liksom att hela den här solventlådan, bara stäng den och så ställa in den i vapenskåpet ifall jag vill låta det stå över natten då. Med själva appen. Ska vi se, och lite trång arbetsbänk här så ni får liksom bear with me så att säga. Men nu ska vi se. Jag vill försöka skydda min optik när jag får vapenvård rent generellt. Så jag brukar alltid sätta på ett skydd så jag kan slafsa med oljor och skit utan att riskera att få någonting på linselementen. Det jag gjorde med den här nu då, jag drog glapack runt mynningen, vänder den upp och ner så att säga, och sen sprutar jag solvent i patronläget. Och sen kan jag ställa in den så här i vapenskåpet. Och anledningen till glapacket här är att då slipper jag att det rinner ut som en stor jävla pöl med krutslagg och elände och annat äckel i mitt vapenskåp. Utan det liksom samlas upp så här då. Så, och den kan vi slänga i farligt avfall sen. I själva appen. Här kommer ju den här patronlägesborsten in. Som ser ut så. Ska vi se. Och vad jag gör med den då? Att jag för in den bakifrån, in i patronläget. Drar runt. Och den är ju rent både i själva, vad heter det nu då, barrel extension, alltså där slutstycket låser mot pipan och i själva patronläget. Det finns alla möjliga märken och varianter på de här. Vi har några på Korax Store som är i mässing som är jättebra. Den här använde jag av gammal hävd bara för att jag hade den hemma liksom lättillgänglig. Ja, dra runt ett tag, beroende på hur smutsigt det är så kan man behöva dra mer eller mindre. Och sen då tar jag fram min trusty sån mikrofiberduk. Här hjälper det att ha små händer. Jag har inte små händer. Men jag tar den här jäkla duken då och sen försöker pilla in och liksom torka upp så mycket som möjligt av det som jag har skrubbat loss. Jag brukar förstärka med hjälp av den här vårdborsten då, så att jag tar duken. Och sen in med själva borsten. Så liksom drar jag runt på det här viset då.
som en liten fingerförlängare skulle man kunna säga. Beroende på hur mycket du har skjutit och hur länge sedan du var vårdad så kan det vara lättare eller svårare. Den ser faktiskt bra ut bara med den lilla handpåläggningen. Insidan av själva insidan av lådan brukar använda samma metod. Så tar min lilla duk, min lilla fingerförlängare in och sen så försöker jag torka rent så mycket det bara går på insidan och ner i kanalen där manöverantaget löper. Så någonting. Olja. Tittar efter de utrymmen där det är blankt. Och det jag gillar att göra här då. Nej för fan, vi ska ju dra loppet också en gång. Så boresnake. Måste jag göra det här. Vad ska vi se. Vi gör sådär då. Kan vi vinkla upp så. Så boresnake. Ner och sen så drar jag bara igenom på det här viset. Det finns de som menar på att en boresnake är dålig för precisionen. De menar på att när man drar igenom det här snöret så finns det en risk att man skadar kröningen om man drar snett. Jag köper inte det resonemanget alls. Jag tycker att det låter som bullshit. Aldrig varit med om att det har lyckats skadat kröningen genom att man gör det så enkelt som att dra ett snöre igenom den. Jag knuffar ju liksom så en massa jävla kulor i den här kröningen utan att den skadas. Så att, ja. Vart var vi någonstans? Så, appen klar. Smörjning. Tittar i lådan. Efter utrymmen där det är blankt och där ska vi ju smörja. Och vad jag brukar göra rent praktiskt är att jag lägger ett par droppar i bakkant på sidorna och nedanför. Oj. Och sen använder jag gravitationen, låter dem rinna ner, förstärka med ett finger eller någonting för att uppnå den här chipspåse-känslan. Därefter då så tar jag mitt manöverhandtag. Där. På med lite olja där det är blankt. Så på sidorna. Och som sagt, en liten, liten droppe in i själva mekanismen också. Så. Så. I med manöverantaget. I med mekanismen. Knuffa hem den. Och så är jag klar med låda, pipa och allt det där. Under beslaget. Jag brukar inte göra just någonting med det här. Inte som en daglig åtgärd i alla fall. Det är typ att titta och se så att jag inte ser några uppenbara skador eller någonting så på avfyringsinrättningen. Är det så att det är liksom dags att jag skjutit alltså tusentals skott och måste verkligen ska göra en djuprengöring så brukar jag köra bromsrengöring och liksom blåsa ur hela mitt trycke. Viktigt då att man kommer ihåg att tillföra mer smörjolja sen då. Så, då kan vi sätta ihop. Nu har jag en sån AccuWedge i den här så att den är lite bökig att stänga. Det var det. Och sen naturligtvis funktionskontroll. Då vill jag känna att mekanismen löper fritt. Att det inte låter som en kaffekvarn eller något sånt där. Att jag kan komma hela vägen bak. Jag kan liksom haka upp och allt sånt där. Jag kan släppa fram. Med vapnet säkrat så ska jag inte kunna avfyra. Med vapnet osäkrat så ska jag kunna avfyra. Och som ett sista steg då så tar jag min lilla trasa eller ett papper eller någonting. Och torkar av eventuell olja som jag har på utsidan. För det vill vi ju inte ha. Så.
Och det är väl liksom ungefär så jag brukar lägga upp daglig tillsyn på mitt vapen. Det tar inte längre tid än så här, det är inte svårare än så här. Det tar till och med kortare tid när jag inte sitter och pratar en massa samtidigt. Jag stänger igen min lilla solventlåda. Och sen en grej som jag försöker att genomföra efter mina pass och sådär, men som jag i ärlighetens namn faktiskt slarvar en hel del med. Men jag försöker ju få lite dagbok över min träning. Så jag har en sån Dacka-påse. Vinklar ner igen. Magpul Dacka-påse. Och i den, min dagbok. Tydligen mitt ex av Ben Steggers Adaptive Rifle också. Och diverse pennor. Och teorin då, att jag vill liksom ganska så nära inpå tävlingen som jag skjutit eller träningspasset eller någonting, försöka samla mina tankar. Jag brukar försöka skriva ner liksom det som känns rimligt just där och då. Vi kan ju bläddra tillbaka lite grann. Jag är perioder när det gäller det här. Det är ett jättebra verktyg för att få till sin träning på ett bra sätt och liksom kunna backa och sådär. Och framförallt liksom just med en pappersbok, för det är ju enklare att göra det här i typ ett Excel-ark eller något sånt där. Men det är väldigt roligt att kunna bläddra tillbaka till tidigare pass och göra det i en fysisk bok då. Men när jag är som mest autistisk så ser det ut ungefär så här då. Samlar massor med data som jag liksom kan gå tillbaka till sen och titta på och verkligen följa. Man kan ju bli snabbare, långsammare, bättre eller sämre. Skisser på olika övningar, tabeller och skit, liksom så här, det finns inga gränser. Här har vi ett exempel på gevärs-SM förra året, så skissade jag upp alla stationer, skrev mitt resultat och det resultat som fick stage win. Med några liksom sådana, mina tankar sammanfattande kring hur det gick och sådär då. Eftersträvar alltid att vara positiv i den här, så jag försöker att inte skriva ner någonting negativt utan liksom hela tiden fokusera på det som gått bra och sådär då. Jag ska se, jag har till och med, här blev det lite, här ska vi se. Till exempel här, det här är från någon kontrollskjutning av mitt stora gevär. Så liksom klippte jag ur själva träffbilderna, limmade in dem så jag kan titta på hur det såg ut. Det är liknande när vi sköt 416 i Norge. En annan variant, istället för att skissa av stationerna så skrev vi ut dem och sen klistrade in dem med liksom hur jag löste dem och sådär. Ja, som sagt, det är ett jättebra verktyg som jag ska bli bättre på att faktiskt lyssna på vad jag själv säger hela tiden om det här och bli bättre på att skriva. Men det är lite liksom så här, typ om som nu under semestern när jag kommer hem och varit på skjutbanan i 4-5 timmar eller någonting. Och jag vill vårda mitt vapen eller lägga ner det i min Solvent Ink och allt det där skiten. Jag kanske vill importera ta mitt minneskort från kameran, klippa ihop de här små filmerna och lite sådana saker. Men samtidigt så har jag ju en fästmö som jag älskar jättemycket som jag också vill ge uppmärksamhet. Så då blir det typ att jag väljer bort något moment för att kunna vara mer närvarande när jag väl är hemma istället. Så jag vet inte, egentligen så borde jag kanske liksom använda den här boken, eller skriva den här boken innan jag ens åker på skjutbanan, så att det är klart. Att man liksom bäddar för framgång på så sätt då. Ja, men så kan det vara. Ja, kul historia för övrigt. Har man bara rätt inställning så kan ju precis allting vara en materialsport. Så även då vilken typ av anteckningsbok man använder. Och jag forskar ju såklart om det här och köpte då det som skulle vara liksom det som i bullet journaling-världen anses vara the shit. Så en riktig sån bullet journal. Men när jag köpte den så fanns den bara i rosa och då tyckte jag liksom såhär att ja okej, det är ju inte en så cool färg då även om jag är väldigt trygg i min manlighet och allt det där skiten. Men i alla fall, så min rosa dagbok, så tänkte jag, ja, men jag kan göra den här tuffare genom att sätta såna coola klistermärken på den. Man har kollat här, bara, det är typ så här sjörövarmärke och det är S-stack och trikon och jajamän. När jag väl hade gjort det sen så insåg jag att jag gör det ju egentligen bara ännu töntigare. För det här är ju precis som en 11-årig tjej som har en dagbok som de sätter diverse pärlor och annat sånt mys på. Damned if you do, damned if you don't.
I alla fall, kul med de här små vloggarna. Min YouTube-kanal annars, jag eftersträvar ju hela tiden att försöka ha så hög kvalitet som möjligt. Så att jag försöker jobba mycket med liksom storytelling och det, liksom, det ska vara en god teknisk kvalitet och sånt där. Det ska vara liksom så kondenserat som möjligt så man ska kunna liksom på typ 3-4 minuter trycka in jättemycket innehåll. De här vlogginläggen har ju blivit raka motsatsen. Jag bara filmar olika saker, lägger det typ i sekvens, alltså sätter ihop det och sen laddar upp det. Så att det blir ju väldigt långt. Det här till exempel nu är 35 minuter långt. Hade jag gjort det här som ett vanligt YouTube-inlägg så hade det varit 3 minuter långt och det hade varit bakgrundsmusik och grejer. Men jag kan känna att det har sin charm det här också och jag hoppas att ni som orkar titta på alltihopa känner att det ger någonting. För att jag känner att det samtidigt så blir det ju en mer typ en naknare liksom inblick i lite hur jag tänker och resonerar kring olika saker. Och det är bara som det gällde upp igår som blev superlångt. Ni fick ju vara med på i princip ett helt träningspass. Och så jag visar exakt hur jag tränar, inklusive mitt träffresultat och sånt där skit. Så ja, som sagt, det kanske ger någonting ändå. Jag vet inte, ni får väl kommentera med vad ni tycker. För jag kan mycket väl tänka mig att fortsätta med såna här små dagboksinlägg även efter den här VM-matchen i slut. Som ett komplement till lite mitt vanliga, mer seriösare filmande och sånt där. I vilket fall, nu ska jag gå och tvätta händerna och sen så blir det ett kort torrträningspass.